Hur ska man kunna se den? Nej, den försvann ju. Den försvinner ju! Don't touch the wall. Do it again. Och så innan jag kissar på. Där kan jag få. Ja, men jag är. Men jag touchade the walls hela tiden. Okej, ja. Do it now. Nu ska man... Den försvinner! Jag rörde inte. Nej. Men det går ju inte. Jo, jag får inte ha druckit när jag gör den sista delen. Ja, precis. Ja, just det. Ja. Titta. Här är inga problem. Jo. Så. Men. Du håller inte för länge. Men hur länge ska man hålla då? För nu, jag rörde inte ens. Jag rör inte svängarna. Det är bara helt smidigt. Bara glider in. Oj. Det där. Oj, jag råkar hög. Här, värsta du. Och här, fett smalt. Glider in. Och bara glider ut. Kommer tillbaka. Glider ut. Upp. Här är det fett stort. Inga problem. Koncentrera dig. Ja. Upp. Ja, jag är törst. Ja, jag håller på. Jag kommer upp. Jag kommer ta det lugnt. Det där, kolla. Vadå? Du touchade utanför mattan. Aj, vad roligt.